Nu är jag på Olofsson bil med Wake och ska prova nya Audi A8, dieselversionen. A8L faktiskt. Vi sitter i nya A8. Nu ska vi tillbaks till Olofssons bil. Här är grym den här nya navigation. Och grönt är valt. En fantastisk komfort. Ja, grönt, det hade inte grönt där, du hade rött. Ja, där, nu ändrar det sig. Ja, vänta, vad kan det bero på? Kan det vara... Ja, du ser. Coolt! Den känner ju av att det kommer en bil här bakom så jag inte kan öppna dörren så inte dörren blir påkörd. Kolla, för nu vet den att det kommer en bil. Ja, exakt så. Det blir rött. Wow! Exakt, nu varnar den för att det kommer en bil. Och dörrsidan blir röd. Ja, det var ju grymt. Stolen åker fram, ratten åker ner. Och så lite som en sån här Windows start menys ljud. Dörren är röd. Den känner att det kommer något bakom. Är det... LED-displayer överallt. Med touchscreen. Och även haptisk feedback. Så att tar jag på den här så kommer det låta. Och framförallt kännas. Det är feedback på displayen. Man känner att den har mottagit kommandot. Både hörs och känns. Framförallt känns. Har man inte kört och levt med en riktig lyxbil, en modern lyxbil, då vet man inte riktigt vad man missar. För att du kör inte 50 mil med den här, utan du kan köra 150 mil utan att bli trött. Du kör från Stockholm ner till Stuttgart utan att bli trött. För du har massage, du har stolsventilation, du har en stor tank, du vet tanka på 110 mil. Så att och du blir helt enkelt aldrig trött. Den här bara går och går, och lika väl som baksätespassagerarna. Det är en helt annan grej att sitta i en Q7 eller RS6 på långa sträckor. Du har inte samma stolar, de får inte plats så här breda stolar i en mindre bil. Jag gillar ratten, den känns sportig tycker jag, med markerade tumgrepp här. Sen kan vi ändra färgen här nu från det gröna till det andra, men vi måste koncentrera oss och hitta tillbaks och lämna tillbaks bilen. Och den här finns ju i V12, W12, men den kommer inte säljas i Sverige. Så det är diesel- och bensinversionerna. Men sen kommer även S8 om något år. Det kommer bli intressant. Men här är väldigt snyggt med 2 separata displayer. Med feedback när du trycker på dem, är jag ganska säker. Exakt. Kan till och med både hör och känner på displayen. Att istället för att köpa en SQ7 så ska man köpa en A8 om man har en familj. Eller i varje fall istället för en Q7 för 1 miljon, drygt 1 miljon. Då är en A8 en fantastiskt mycket bättre bil om du har en familj. Enda är väl om du har kanske mer än 3 barn. Då får du inte plats med dem i A8. Men den komforten och utrymmet du har i en sedan
är ju fantastiskt jämfört med en SUV. Det är en diesel så vi ska inte förvänta oss att det är någon raket. Men nej, det är en typisk lyxbil. Lugn i karaktären, man svävar fram med bästa och modernaste teknologin. Och även detaljerna är perfekt kan man ju säga. Du ser även på den här A8 som inte är L att allt är ju läderklätt, till exempel instrumentpanelen här är läderklädd. Rattcentrumet här är läderklätt. Det är en stram elegans får man ju säga. Det är inte som att du sitter inte i en Bentley här utan det här är Audi, det är teknisk toppteknologi med en stram design. Ja, jag skulle gärna vilja ha en sån här S8 eller W12. Det är lite det jag säger att man vet man inte hur bra dagens lyxbilar är så bör man ju prova en och köra en 100 mil. Då inser man att det är faktiskt ganska bra. Det här med Wake på Olofsson bil. Patrik Gabrielsson, trevligt att ses. Tack. Jag har fått prova nya A8 och det var en trevlig upplevelse. Ja. Nu står vi här bakom en RS6, den hade jag också gärna kunnat ha. Men båda tar vi då. Ja, det går bra. Det är helt okej. Men ni har tydligen sålt någon A8 redan av nya versioner här. Ja, vi har ju lite VIP-visning här idag för lite inbjudna kunder. Och då var det några som hängde på låset. De provade den nya A8 precis före er. Och vi har väl kikat lite och jämfört lite och hjälpt dem lite sådär på vägen. Men, så nu slog de till och beställde. Är det diesel? Kan man få bensinversionen? Ja, och de beställde just en bensinare. Ja, du gjorde det? Ja. Och de sitter i en ganska ny Q7 idag. Ja. Som de har köpt av oss då. Så ville de, äntligen är det någon som har förstått det här. Att liksom, det är inte bara SUVar utan man måste prova en lyxbil idag. Som den nyaste A8 och få den här absolut senaste teknologin. Det är en fantastisk upplevelse. Man måste ju prova det. Ja, absolut. För att uppleva det. Ja, men för att inse liksom vilken teknologi det finns. Man inser inte det förrän man kört den. Och helst ska man ta den här bilen så säger du att vi syns i Köpenhamn. Då kör man dit ner. För då hinner man verkligen uppleva eller inte ens då hinner man uppleva alla funktioner. Nej, men det tar ju ett tag att känna in tekniken och alla hjälpmedel och stödsystem och sådana saker. Så att det tar ju verkligen väldigt lång tid innan man liksom kan den och känner den och liksom kan alla features. Det var till och med att starta upp ljud. När man startar den så var det något sound. Yes. Det var en ny upplevelse. Men så om du beställer en A8 idag, när får man den? Får man den till våren då? Ja, alltså då har du den någon gång i april-maj. Sen beror det lite på vad du väljer för features och sådana saker. Och om vi kör lite så här specialversioner kan du få design redan special färger och sånt går ju att beställa i viss utsträckning. Allt går väl inte att få liksom direkt. Men många saker går att få, absolut. Paläblå med konjakinteriör tror jag. Det löser vi. Ta en sån. Och den här då.